Välkommen att föda till Soite. Ingång till förlossningsavdelningen sker via huvudingången. Kväll och nattetid är dörren låst. Ring då på ringklockan till förlossningssalen. Kontrollera parkeringsreglerna. Avdelning för förlossning, BB och gynekologi befinner sig på andra våningen. Du kan ta trappan eller komma med hiss. Anmäl dig genom att ringa på dörrklockan. Varje patient undersöks på förlossningsmottagningen genom att ta CTG-kurva samt andra nödvändiga undersökningar. På förlossningsmottagningen planeras fortsatta vården. Kom ihåg att ta med dig rådgivningskortet samt egna personliga mediciner. På vår avdelning finns 7 olika förlossningssalar, varav 2 har bad. I varje förlossningssal finns egen WC och dusch som även kan användas vid smärtlindring. I förlossningssalen finns allt som kan tänkas behövas under förlossningen. Det är möjligt att använda terapiboll, lina och vara i rörelse för att slappna av. Du kan lyssna på musik och egna mobilen får användas. I badet är det möjligt att vara under öppningskedet för att lindra förlossningssmärta. Och hos oss kan du även föda i vatten. Stödperson samt doula är välkomna med i förlossningen. I närheten av förlossningssalarna finns sektiosal och familjeuppvak. I familjeuppvaket sker övervakningen efter snitt i mån av möjlighet. Ibland behöver babyn extra hjälp efter förlossningen och för detta ändamål finns ett eget vårdrum nära förlossningssalarna. Från förlossningssalen förflyttas du till BB. På avdelningen sköter vi gravida, förlösta samt gynekologiska patienter. På avdelningen tar vi hand om den nyförlösta samt babyn och stöder i amning och återhämtning efter förlossningen. På avdelningen serveras det 5 måltider dagligen. Du kan äta i matsalen eller ta med maten till rummet. Måltiderna hör till patienterna och stödpersonen kan ha med sig en egen matsäck eller använda sjukhusets kafeteria. Vi har 19 patientrum på avdelningen och i varje rum finns det 2 patientplatser. Alla rum kan förvandlas till familjerum. Familjerum ordnas i mån av möjlighet efter förlossningen. I familjerummen hör måltiderna också åt stödpersonen. På avdelningen hittar du linneförråd där du kan hämta behövliga kläder och lakan. Det är bra att ha med sig egna hygienartiklar. Vårdtiden på avdelningen är i genomsnitt 2-3 dygn. Före hemfärden undersöker barnläkaren babyn, varefter man får åka hem enligt måendet. Du är hjärtligt välkommen till oss.